God morgon måste jag ju få säga. Klockan är så mycket som 7:15. Jag har ätit frukost, jag har duschat. Jag vaknade för en timme sedan, 7:20. Jättenödig och jag kände liksom bara så, nej, varför ska jag gå på tv och gå och lägga mig igen? För jag blev bara tröttare. Så nu har jag ställt klockan på den andra telefonen. Och jag gör nog fel här. Ja, nu kommer jag på det. I alla fall 2 timmar. Oavsett om det blir träning eller inte. Eller om det blir mat. Och det blev 10:50. Så det var lite så. Bara, åh jävlar, så tidigt. Det, solen skiner nu. Men blåser fruktansvärt. Jag vet inte hur varmt det är. Utan jag har inte kollat vädret. Men ja. Jag ska diska nu, här inte jättemycket, men jag tänkte jag kör ändå. Och sen är det soffan. På toa, soffa och så här. Så att, och vatten. Jag har ingen Pepsi Max upp utöver vad som blev över igår och lite så. Men appen, oavsett om det är på denna telefonen eller på den andra telefonen, den är så goals. Alltså, jag har ju lagt mycket på, nu måste jag snacka på toa. Mycket på, på det här molnet genom iCloud. Den är synkad till iCloud automatiskt. Jag har inte gjort någonting. Alltså det är bara till iPhone, den här appen. Alltså det var helt sjukt. Jag försökte göra en sån årsvideo. Från 1 januari detta året fram tills, ja ni vet. Och sen 2 dagar per månad. Men det gick ju inte på grund av plats på telefonen. Jag fick ge upp där. Men det läggs på telefonen. Eller vad säger jag, det läggs på appen men inte på telefonen. Så jag är lite sådär. Den blir ju aslång. Jag har ju väldigt många månader att fixa med. Men nu har jag tid. Jag har på den andra telefonen. Jag kan filma på denna telefonen. Och detta som jag filmar nu genom appen läggs också på telefonen. Så jag kan också spara det på iCloud. Så det, alltså det är så perfekt. Det är så jävla perfekt. Den var inte jättesvår att sösa på. Men jag tycker om att trycka, prova mig fram. Den här redigeringsappen kan jag både lägga ner. Och jag kan ha mobilen stående. Så det är också super, super. Det är bara det att oavsett när jag filmar. Så kan jag inte vända kameran när jag filmar. Jag måste avsluta och sen vända kameran. Det är lite sådär, men det är mobil vi pratar om. Jag måste på toa. Tar den andra med och kollar den andra dagen där. Och lite så. Perfect. Jag återkommer under dagen. Så, kaffe högsta hugg. Jag har diskat upp. Det var lite muggar som inte kunde diskas nu för att det har torkat. Så jag får stöpa lite. Men det gör ingenting. Det är alltid någon disk i kvar helt enkelt. När det är jag. Det är helt otroligt när det är så. Alltså. Oj. Jag tänkte. Jag har ingen plats på bordet. Tänkte ringa mamma. Och prata med henne. Om imorgon. Så ni får faktiskt få hemma. På det. Tänkte jag. Och. Klockan är ju bara 9. Gud, ska jag vänta till 9:30 i alla fall. Vi kan sätta den på 9:30. Alltså det var inte så schysst. Hon kanske har precis stigit upp. Hon är inte så rolig när hon har precis stigit upp. Nu ska vi se här, vad har vi? Där har vi 9:30. Så chansar vi då helt enkelt. Jag ska sätta mig och redigera.
den årsgrejen och hoppas på att det får plats här. Nu filmar jag ju genom sjuan. Detta är sexan. Och alltså jag filmar genom den andra gamla sexan. Vilket dålig kvalitet. Jag är inte mycket för kvalitet. Jag ser ju inte skillnad när jag inte kan jämföra med någonting. Så är det nog för de flesta liksom. Men liksom, oh my god. Seriöst. Alltså, jag är helt sinnessjuk. Så det kommer bli bättre kvalitet desto längre vi kommer in i året. Ja, det är helt sjukt. Jag har ju velat gå tillbaka till den som telefon ju. I och med att jag vidjar genom den som en kamera. Men jag vill ju inte ha den med mig nu under semestern. För det blir alldeles för tungt att ha med. Denna ska jag ha hemma liksom. Och den ska jag ju inte filma genom heller. Så det är liksom så. Redigeringen kan jag ha. För att det är det den ska vara till att redigera. Och sociala medier. Och spela. Alltså liksom. Som en minisoffplatta liksom. Men ja. Det blir inte alltid som man tänker sig. I alla fall. Jag ska redigera färdigt här. Och sen ska jag ta boken och läsa förhoppningsvis. Jag vet inte hur lång tid detta tar. Men vi får se. Hemma, förlåt att det är motljus. Nu kommer jag skymma lite där också. 20:01. Precis hemkommen. Jag hade denna telefonen med mig. Åh, tjusen, hälsan. Jag har två skal till den. Jag har den, men den ploppen är inte bra. Den sitter inte så, så jag måste försöka få av den. Men då får jag gå över till den här istället så länge. Så jag klickar i den nu. Nu ska vi se här. Så jäkla. Så. Förlåt att det blev lite så skakigt. Men jag är jättenöjd över att jag gick ner till träningen. Och att jag gjorde det. Så jag är hemma nu. Jag vet faktiskt inte om jag hade gått ner. Gjort mig i ordning 11:30 istället. Jag fick en halvtimmes powernap. Och det måste jag ha gjort Susan. I och med att jag har varit ner och tränat. Jag var trött. Absolut. Jo, det är ju upp till att jag ska ha skinka. Tombröd. Lök. Smör. Till lunch. Och i och med att jag tränar så kan jag äta det. Och Billinge vanliga ost har inte gått på tonbröd tycker jag. Jag har provat, det gick inte. Det var inte, nej, det var inte gott. Så, och löken är framme, den ska bara hackas. Så. Där ställer jag er. Ta en rejäl en. Jag använder en sån till löken. Annars kan inte jag. Annars bara för att kasta löken runt. Inte roligt alls. Se här. Jag vet inte varför jag blockar det här. Ja, då kommer det. Så, då var jag färdig äten och färdig duschen. Vatten. Jag är jättetörstig. Börjar bli trött. Nu kommer tröttheten smygande. Jag fick i mig 3 tonbröd. Och jag skulle kunna äta. Alltså, idag kan jag inte äta mer. Men jag skulle kunna ha ätit mer på grund av träning. Jag vet inte varför det. Ibland är det bara så här. Och det, för mig är det jobbigt psykiskt. För att jag. Touch down. För att jag vill ju äta bra.
faktiskt. Jag ska ringa min mamma nu. Det var ju tänkt att ni skulle vara med på det samtalet, men jag orkar faktiskt inte. Jag vill bara ta det snabbt och enkelt och fråga hur det blir imorgon och vilken tid imorgon och vad är planen. För min plan är att McDonald's inom till stan och kolla, det var någonting mamma skulle kolla upp, därifrån till Citygross igen och därifrån hem. Det är det som är tanken för mig. Och sen liksom, och sen 2 dagar efter så ska vi ju vara, ska vi längre liksom. Så det är så min tanke är, och hoppas att det går igenom, för det brukar faktiskt bli så. Det är skönt att kunna bara ha halvdagar också. Det blir ju in på eftermiddagen. Det blir ju så faktiskt. Så mamma är väl hemma vid 1-2 ändå. Så liksom. Så att ja. Men i alla fall, jag avslutar här. Jag har inte mer att säga. Så vi ses när vi ses. Ni får ha en bra måndag. En bra eftermiddag kväll. Så jag säger faktiskt redan nu. Godnatt och sov gott. För jag ska snart lägga mig ner och ta mig en vila igen. Ja. Jag känner att jag vill filma så jäkla mycket nu. Alltså så jäkla mycket. Men i alla fall. Vi ses när vi ses.